God morgon. Hoppas ni haft en bra helg. Förra veckan var ju ganska hektisk, om ni inte märkte det. Jag och Emil tror jag hade 45 redovisningar, någonting vi tog på en dag där. På det hela taget, erfarenheten av det, skrev jag någon liten post där på kurshemsidan. Det kändes relativt meningslöst, det vill säga att ni visste redan om ni var godkända eller inte, och de flesta av er hade väldigt bra koll på vilka krav och sånt där som ni inte uppfyllde, om det var något testfall så där som ni inte uppfyllde eller så. På det hela taget är jag väldigt nöjd med vad ni har gjort i första laborationen, och med stor sannolikhet kommer nästa års första laboration ha något liknande upplägg. Jag tror jag kommer trycka lite extra på det här med att alltså att man inte behöver ha MVC i första labben till exempel. Vissa verkar ha arbetat väldigt mycket liksom för att nå till labb 3 redan under labb 1. Just det. Idag så tänkte jag att först ska vi ta ett Modview Controller-exempel till, och det här har funnits på kurshemsidan som nere till, längst ner till vänster i under exempel där. Och det här är någon form av bokaffär. Och eventuellt så ska vi skriva om den lite grann, den här bokaffären också. Jag ser att jag missar en relation där. Men själva applikationen då, för att få någon känsla av vad den gör, som vi hittar rätt, är lite likadant vår affär, fast det vill säga att vi listar upp ett gäng med produkter. I det här fallet så är det böcker. De har någon titel, någon författare och ett ISBN-nummer. Men i det här fallet så är det någon form av administratörsgränssnitt, så vi kan lägga till nya böcker i det här. Så vårt formulär i slutet av sidan innehåller ett fält för författare, titel och ISBN. Sen finns det lite olika regler som ni ser. Kanske inte ser. Ja, den har vi inte ställt in än. Vi gör väl det då. Dansar runt lite. Tror det jag. Jag får inte vara för snabb. Ja, titta där. Så, att har man matat in en bok som redan finns, så ska man få någon typ av feedback. Det vill säga att vi vill inte ha dubbletter av böcker och så vidare. Jag trodde att böckerna skulle komma ut i ordning, men E kommer väl före P i alfabetet, inte så? Så det kanske är något annat, någon annan ordning. Vi får väl titta på, vi ska kolla på koden, men först ska vi kolla på relationerna mellan klasserna. Och vi ser att precis som i vår applikation så har vi någon index.php som är vår enda landningssida. Den skapar, oj vad bra det syns när det är blott va, en controller som heter AddBookController. Som, ja vad tror ni att den gör? Den kontrollerar ifall användaren har matat in en ny bok va? Och lägger till den boken i vår bookstore. Så att den här relationen som går ner här med den lite böjda pilen ner till bookstore då, den lägger till dem. Den använder sig av en bookview och en bookstore view. Och jag tror att den här bookview är den som hanterar det här formuläret. Så bookview, den skapar eller hämtar en bok egentligen från användaren. Och BookstoreView genererar den här HTML:en för själva listan av böcker. Så kontrollen löser sin uppgift att visa böcker och att kunna lägga till nya böcker med hjälp av vyer. Den har också en relation till Bookstore själv, Model Bookstore. Och en Model Bookstore är en representation av en samling böcker. Så, och det är egentligen ganska likt det där vi hade någon form av product list i vår modell. Så att i stort sett så har den någon form av array. Och den arrayen innehåller böcker
Sedan så har den någonting som vi inte har då. Den har en persistenslösning för de här böckerna. En dataaccesslager som berättar hur sparar vi en bookstore egentligen i en databas. Och det har vi inte tittat på tidigare. Och det ska vi kolla på idag. Och vi ser att index.php, den har någon relation till någonting som står MySQLi. MySQL är en databas. MySQLi är ett interface till en databas. Och den relationen som saknas är faktiskt den här relationen. Jag har missat att skriva in. Att bookstore-dalen, bookdal heter den till och med, som sparar ner böcker i databasen, den har någon relation till det här MySQLi-interfacet. Som berättar, MySQLi berättar hur sparar man böcker. Ja, känner ni igen er i Model View Controller? Så. Vi har någon form av controller, den blå. Den har i sin tur relationer till två stycken vy-klasser. Sen har jag ingen sån, får vi ta en sån. Den har också relation till modellklasser här. Och vy-klasserna har relationer till modellklasserna. Jimmy Börjesson undrar, borde man kanske ha fler controllers i labben, logout controller? Bra observation. Ja, fler controllers, och det är ett av målen för dagens föreläsning. Det var faktiskt ett av målen för föregående föreläsning, förra veckans föreläsning också. Men vi hann inte riktigt komma dit. Men så är det. Bra observation. Vi borde ha flera controllers. Så det är väl en av de målen jag har idag. Så, vi tar bort det och så tar vi och tittar på koden. För er som har tittat på exempelkoden tidigare, så finns ju den här bookstore save data exemplet som innehåller den koden. Jag har just nu bara tagit den koden, skapat kataloger för de här namespacerna, Model View Controller, för den har inte det i sig. Om ni tittar här nere. Så där ligger alla filerna bara igen. En annan mapp. Och egentligen så det är så få filer så det finns inte sånt, det är inte motiverat att ännu skapa den här katalogstrukturen, tycker jag då. Men eftersom vi gör det i vårt andra projekt och jag vill att ni ska känna igen er, så har vi då. Och ni ser att källkodsfilen är AdBook Controller. Vi hade tre stycken modellklasser, book som representerar en bok, en bookdal och en bookstore. Så nu hade vi två vy-klasser, bookstore view och book view. Men vi tar och börjar kolla lite i index. Jag ska göra fönstret lite större så vi ser. Och det vi ser här är att okay, vi requirear ett gäng med klasser. Sen så skapar jag ett MySQLi-objekt. Aha. Och den tar ett gäng med parametrar. Och ni ser att det står localhost där, det är någon form av hostname. Det vill säga en adress som sen kan översättas till ett IP-nummer som kan berätta var någonstans finns vår databasserver. Och sen finns det root, och det är vårt användarnamn. Sen är det väldigt korta lösenordet som är tomsträng. Supersäkert. Alltså våra lösenord spelar ju knappt någon roll nu när NSA har koll på oss. Så att varför inte göra det lätt för oss och inte ha några lösenord alls. Och sen sista då som står bookstore där. Det är faktiskt namnet på databasen. Hur sjutton ska man veta det här? Jo, vi kollar i dokumentationen för MySQLi. Så. PHP, MySQLi. Där hade jag kollat förut. Och här kan man se att MySQLi är en av dem, är en klass som redan finns. Det står för MySQL Improved Extension. Visst är det så att Oracle har köpt upp MySQL?
någon som känner till det? Och MySQL, det är ju inte något krav i kursen på att man ska använda just den databasen som jag sagt tidigare. Jag gör det mer av, okej, innan Oracle köpte upp MySQL så var det en trevlig databas. Och det är väl kanske det fortfarande, men nu kanske man borde kolla på något friare alternativ, jag vet inte riktigt. Så, MySQL, det finns alltså flera databasdrivrutiner till MySQL. Och vi kan se här borta så har vi dem. En som heter bara MySQL och en som heter MySQL i. Och jag är ute efter den här Improved Extension. Och anledningen till det är att den har lite mer funktionalitet. Den är lite mer objektorienterad. Eller den är objektorienterad. Och det gillar jag. Vi kan få det lite mer säkerhet, lite lättare. Många lite här nu. Så. Men det är inget krav på er att ni ska använda just den här om ni vill använda databaser. Ni kan gärna koppla er till vilken databas som helst som ni lyckas koppla er till. Och jag använde en funktion som var konstruktorn, va? Jag körde new och sen hade jag någonting. Så att för att titta på den här klassen så kan ni se att i dokumentationen så står det här nu MySQL class och konstruktorn heter ju underscore construct, så det är den jag letar upp. Och så trycker vi på den också om vi, men jag hade letat upp den, nu är den borta. Så. Och här kan vi se dokumentationen för vad man kan skicka in. Och det första var hostname. Sen kommer username. Sen kommer password. Sen kommer databasnamnet. Sen kan vi använda någon form av socket. Alltså de här telefonledningarna man kan spesa något speciellt. Jag har aldrig gjort det. Så får man reda på hur man använder den. Och vanligtvis ni ser det är bara massa text och massa hakparenteser och shit. Så jag finner den här delen av dokumentationen mindre användbar än exemplen som man får när man rullar ner lite. För kod fattar jag liksom. Och det där är ju en tanke att när vi skriver dokumentation, skriv gärna dokumentation med exempel. För att vad programmerare ofta vill det är att jag vill se hur det fungerar och jag vill förstå hur det fungerar. Jag vill inte se precis alla olika varianter av allting. Det kanske jag vill ibland, men. Så vi ser localhost, my user, my password, my DB. Ja, det fattar man ungefärligt för det brukar vara de där grejerna. När vi nu köper oss ett webbhotell så brukar vi få ungefär den typen av uppgifter från den här webbhotellsprovidern till vår databas. Vi kan se att vi får tillbaka då ett MySQL-objekt. Och vi kan anropa lite metoder och egenskaper på det här objektet. Till exempel så kan jag fråga, finns det ett connection error? Och då använder jag piloperatorn precis som vi har gjort tidigare på våra objekt. Och sen finns det... Ja, den sa inte så mycket mer den där exemplet. Här nere så stänger vi den där uppkopplingen. Så vi har kopplat upp oss till databasen och så stängde vi. Så, jättenödvändigt, men... Jag kan ju säga någonting om det kanske. Varför vill man stänga en uppkoppling till en databas? Det händer faktiskt i slutet av skriptet. Om ditt skript avslutas korrekt så kommer den stänga ner öppna resurser. Men det kanske finns en timeout där. Så det kanske tar 30 sekunder innan den här uppkopplingen stängs eller dylikt. Så. En bra tanke när vi öppnar filer eller databaser, även om vår POP-tolk stänger dem, det är att vi stänger de här öppna resurserna så tidigt som möjligt. Och det där har med prestanda att göra. Att vi vill att vi använder en resurs, det vill säga en databasuppkoppling, då finns det en sån här telefonledning från vårt skript till databasen, öppen. Och så pratar vi det vi behöver prata och sen lägger vi på luren. Annars är det lite så här som när vi ringer till moster Agda. Så pratar vi en stund med henne. Och sen lägger jag luren fast bredvid. Liksom. Så. Ja, idag har vi mobiltelefoner så jag trycker inte på den röda knappen. Så moster Agda ligger kvar där och väntar på nästa kommando. Kakbeställning eller vad det nu är för någonting vi gör hos moster Agda. Så moster Agda sitter där i telefon och väntar och ingen annan kan ringa till henne.
Så därför så stänger vi databasuppkopplingar. Och är det så att vi har väldigt högt tryck på vårt webbhotell så är det så att det finns bara en begränsat antal uppkopplingar till en databas. Jag vet inte hur många det är, det är säkert en inställning någonstans, kanske beror på vilken typ av databas vi har. Så då kanske vi bara, okej, vi öppnar databasuppkopplingen, vi hämtar precis det vi ska och sen stänger vi den så snabbt som möjligt medan vi håller på med den. Ja, så att vi kan hålla på med andra beräkningar i skriptet. Gör vi någon form av liksom, tung number crunching beräkning som tar flera sekunder att utföra, till exempel vi genererar en bild eller vi sorterar hundratusentals objekt eller vad vi nu gör som tar tid, så är det onödigt att den här databasuppkopplingen är öppen. Så öppna databasen, stäng den. Ska vi se om jag gör det i min kod sen. Ja, här verkar det inte vara så roliga exempel, så vi går tillbaka till vad vi kan göra med den här. Vi kanske går tillbaka till koden istället. Men jag skapar ett sånt objekt i alla fall. Och titta här nere så stänger jag faktiskt den. Jag droppar close på den. Jag skapar min bookstore-objekt. Model bookstore new. Och så skickar jag med det här MySQL i. Och det handlar om att min bookstore behöver nu känna till MySQL i för att kunna hämta ut objekt ur databasen. De ligger där. Och sen har jag min controller och den skickar jag med min bookstore till. Det jag gör här nu, det är att jag bygger ett gäng med objekt med new och sen berättar jag hur de här objekten sitter ihop. Ser ni det? Så i det ena objektets konstruktor kommer det andra objektet in. Så först bygger jag mitt MySQL-objekt med det den behöver, med de databasinställningar och sånt där. Sedan så bygger jag min bookstore med hjälp av det här MySQL-objektet. Den är som en byggsten av bookstoren. Och sedan så bygger jag min controller med hjälp av min bookstore. Är ni med? Vanligtvis när jag bygger kod så mina index.php, de handlar ganska mycket om det här, hur objekt byggs. Bygger vi ännu större applikationer så skulle vi eventuellt få jättemycket sån här kod som bara handlar om hur saker och ting bygger ihop. Då finns det ett mönster, ett designmönster som heter Factory Pattern som ni kan titta på, men inte just nu. Okej, för att förstå den här koden så börjar jag nu gå till min controller, för det är där de spännande sakerna händer. För det är controller som jag faktiskt anropar addbook på här nere. Och det här är ju Mysko. Varför stänger jag MySQL i innan jag anropar addbook? Det kan man undra, det borde inte funka. Tittar vi på den här så ser vi att längst upp så ber jag om ett par stycken filer och det är mina vyfiler. För kontrollen är beroende av vyer. Vi fick ett objekt till den. Vi fick modellobjektet, det här bookstore-objektet till min controller. Men den behöver ha vyer också för att kunna utföra sin uppgift. Och vi kan se på medlemsvariablerna så kan vi se att det är två stycken vyer. Och två stycken vyer, bookstore view, book view och en modellklass. I konstruktorn då så sparar jag undan det här bookstore-objektet som jag fick in i min medlemsvariabel. Så jag kan hålla reda på vilken bokaffär jag arbetar med. Sedan så skapar jag en vy för bookstore view och den behöver tydligen känna till bookstoren. Alltså för att visa upp vilka böcker som finns i min bokaffär. Så behöver jag ha tillgång till det objektet som innehåller böckerna. Va? För att kunna skapa HTML-kod. Så det här är ytterligare sån här factory-kod. Va? Jag bygger ihop saker och ting här i konstruktorn. Jag sätter ihop mitt objekt så att det fungerar. Det är lite så där. Om vi ska ta en dålig analog till verkligheten. Så har jag på något sätt min cykel. Min klassens cykel får in de här delarna, styre, sadel och två stycken, en array med hjul. Två eller tre stycken beroende på hur duktig jag är på cykla. Eller hur cool cykel, för det är väldigt coolt med en trike. De kommer in i konstruktorn och i konstruktorn sätter jag ihop cykeln. Liksom. Är ni med? Så utanför, i någon fabrik någonstans så skapas de här olika delarna.
Och så kommer de in i konstruktorn. Jag kan inte få ihop en cykel utan alla de här delarna. Eller jag kan i alla fall inte cykla på den. Jag får en fråga. Och det är, skapas nya objekt på nytt varje gång index.php anropas? Ja, det stämmer. Så när någon kopplar upp sig till vår webbsida, då körs det här skriptet. Varje gång någon kopplar upp sig, varje HTTP request, så körs ett sånt här skript. Så webbservern har ett gäng med, låt säga, moster Agdas som sitter på rad och väntar på att någon ska koppla upp sig till webbsidan. Det moster Agda gör då, det vill säga POP-interpretatorn i det här fallet, det är att hon öppnar index.php, tittar, verkar det stämma överens, och sen kör hon den uppifrån och ner. Precis vad som står här. Och det gör hon varje gång det kommer någon uppkoppling där. Yes. Kollar vi i controllern och sen... Nu ska vi se, just det. Jag tror jag har missat något anrop. Eller? Nej, det vill inte. Så har jag en metod som heter addbook, och det var ju den som jag anropade utifrån där från index. Det första den gör är att hantera in data. Och det var ju en av de här två ansvarsområdena som jag brukade ge en controller. Hantera in data, och den andra delen då har jag skrivit combine output. Det vill säga generera och kombinera ut data. Vi hanterar in data, sen kombinerar jag data från de här två olika vyerna, Bookstore View och Book View. Och det här är ju kanske lite fult där med den här punktoperatorn i en controller, men det vill säga det är en vyuppgift att berätta hur saker och ting sitter ihop i HTML. Liksom. Att den ena kommer före den andra tycker jag egentligen är en vyuppgift. Och vem som kommer där. För i det här fallet så betyder ju det att HTML-sidan kommer antingen kommer bokaffären ha alla sina böcker ovanför och formuläret längst ner, eller tvärtom. Det är liksom en vyfråga var saker och ting kommer. Och visst, vi skulle kunna styra det där i CSS. Handle input då. Här hoppas jag att ni känner igen ungefär hur det hela ser ut. Det vill säga vi frågar. Bookviewn då, det var den som hade formuläret. Vill användaren lägga till en bok? User wants to add book. Om den vyn svarar ja på den frågan, så går jag in och gör saker. Om den inte svarar ja på den frågan, så har vi ingen input att hantera. För det är den enda inputen som just den här kontrollen hanterar. Om användaren vill lägga till den, så frågar jag då den här formulärvyn, BookView. Jag vill ha den boken. Och där kommer ett bookobjekt ut ur den. Så vyn ger mig ett modellobjekt som är den boken som den vill ha. Om jag får ett riktigt sånt objekt utan att det kastas ett undantag. För ni ser att jag har någon try-catch runt den här, va? Då försöker jag lägga till det i min bok. Och här har vi en annan typ av felhantering som inte är med exceptions. Här ser ni att add book kan returnera falskt i sig. Så det är det andra sättet att berätta för den som anropar mig att det har någonting har gått fel. Och skillnaden här nu är att vi förväntar oss det här. Add book kan returnera falskt ibland ifall den finns där. Riktigt sådär purister i skriva ren kod hade sagt att addbook där borde inte ha något returvärde alls, utan den lägger till en bok. Är det något som sker fel, så borde du kasta ett exception då kanske. Om den returnerar falskt, så det betyder att boken redan fanns i vår bookstore. Och då talar jag om för vyn att du ska visa att den här boken redan finns. Så jag anropar en metod på vyn så att den kan sätta rätt meddelande. Och det råkar ju vara precis det meddelande som vi hade. Här va? The book already exists in library. Om den boken inte fanns, och det råkar faktiskt vara bestämmas på ISBN-nummernivå, så att jag byter den till 2. DuckTales 2 kan vi kalla den. Arne Anka som har skrivit den också. Oh, så får vi ett crash. Vad bra. 57. Det kanske är den där...
det kanske är den där close-grejen som spökar. För vi borde inte kunna, oj, vi borde inte kunna lägga till en bok om ifall vi har en stängd databasuppkoppling. Jaha, det var trasigt. Vem vet? Jag har inte testat det här innan nu. Jag har inte så fint så att den kommer ihåg någonting. Daniel 12 pp bla bla 1, 2, 3. Lägger vi till den. Ja, där, okej. Okay. Så då, tydligen så ska man inte stänga databasen innan man har gjort alla uppkopplingar. Så, måste Ragde hör inte om inte det finns en telefonkoppling till henne, va? Yes, jag får frågan här. Om man använder en slags masterview och vill ge den data från ett par vyer att kombinera, hur borde man ge masterviewen den datan? HTML som parameter eller objektreferenser? Ja, jag skulle säga ge mig att båda de här två varianterna fungerar. Och det Jimmy undrar över, det är egentligen om vi nu har en vy som kombinerar den här datat. Och i det här fallet tror jag faktiskt att det kommer bara HTML, alltså en sträng ut. Och sen punktkonkateneras med en annan sträng. Så okej, vi har två bitar HTML, vi kan sätta ihop dem. Då är det bara den här HTML-biten så skulle vi kunna ha en sträng. Nackdelen med sträng är att vi inte får typsäkerheten. Fördelen med sträng är någorlunda enkelt att bygga ihop de här med punktoperatorn sen. Men det kan ofta vara så att i olika typer av controllers, eller olika typer av vyer, så vill jag inte bara generera HTML. Vad kan jag mer vilja generera? Vad genererar vyer mer? CSS. CSS. Så om jag nu har en vy. Det här fula formuläret. Ni ser att jag är rätt kass på CSS, va? Det vill säga jag använder det inte ens. Så skulle jag kanske vilja inkludera en viss fil som innehåller den CSS som stylar just det här formuläret. Och det skulle ju den vyn kunna bestämma som genererar den HTML:en. Så vyn som använder CSS, som skapar HTML som använder CSS, borde också inkludera CSS-filen som innehåller den CSS. Är ni med på? Och den CSS-filen kanske jag skulle vilja ha i min header, i mitt HTML-dokument. Så då plötsligt vill jag returnera två grejer ur en vy. Både en header och lite HTML som ska ligga nere i bodyn. Och då plötsligt så funkar det inte bara att peta ut ur sig en sträng, utan då skulle jag kunna skapa någon form av inkapslingsobjekt som innehåller både en header och en del av en body. Jag tror att jag har det i något av exempelprojekten. Hur det där skulle kunna se ut. Jag har ingen aning om vilken av dem det kan vara. Är det i shoppen redan? Eller i... Mm. Det kanske är så att det här verkar generera. Ja, strunt sak samma. Jag tar inte riktigt det nu. Men det finns ju något exempel där man returnerar. Jag kallar det för page. Ja, det är väl klart. En gång till. Där har vi en sån. Precis. Och här kan ni se att titeln också är ju också någonting som jag kanske skulle vilja få ut ur en vy. Om vi vill meddela någonting, att grattis du har köpt den här produkten, kanske jag vill göra det uppe i min titel istället i dokumentet. Så här, och ni ser att jag har kommenterat ur en massa grejer som vi skulle kunna få ur. Vi skulle kunna ha titel, body, CSS-filer eller rena skript, CSS-skript, JavaScript som kanske behövs för en viss vy, metataggar. Det är ju inte så dåligt om vi kan få ut ur våra vyer också.
kanske en redirection adress, lite som vi gjorde sist. Och vi har en jätteenkel merge-funktion här som alltså kombinerar ut data från två stycken page. Och i det här fallet så, okej, jag har en page och jag kombinerar det med en other page. Då skapar jag ett returvärde som är en page och så konkatenerar jag titeln ihop med ett mellanslag och bodyn ihop med en radbrytning där. Så det var väl ungefärligt. Ja, går vi tillbaka till det vi höll på med. Slår man till en bok och den returnerar falskt så visar den att boken finns, annars så visar den att boken lyckades lägga till. Så jag meddelar vyn om det här. Tittar vi i min book view då. Så ser ni att den ser ganska lik ut den koden jag sett tidigare. Det vill säga kollar om platsen finns i get. Jag håller reda på vilken plats det är i get med en sån här private static. Som innehåller själva strängen som ska stå upp i URL:en när jag klickat på en bok. Jag skapar HTML. Jag har någon sån här get clean input, det vill säga jag kör någon typ av filtrering. Vi kan väl kolla på vad den gör egentligen. Get clean input. Kollar om platsen finns och kör sanitize. Och sanitize trimmar platsen och filtrerar tydligen någonting. Något filter. Men i stort sett så genererar jag HTML här uppe. Sen har jag den här get new book. Och get new book hämtar ut det som har stått i author, det som har stått i title och det som har stått i ISBN. Jag kör get clean input på det där för att få bort lite sån här eller mellanslag på slutet och sånt. Och sedan så försöker jag skapa ett bokobjekt utifrån det där. Och skicka med den här author, title och ISBN som förhoppningsvis är strängar. Och jag fångar det exceptionet som kastades där. Det gör jag nu direkt. Och sedan så sätter jag den egna meddelande flaggan här. All fields needs to be set ifall den här kastar ett undantag. Det är nämligen så att konstruktorn då på den här bokklassen kastar undantag ifall inte alla olika saker är satta. Eventuellt så skulle vi kunna ha asserts, har ni sett här. Men det här är ju ett annat sätt att hantera det på, som hanterar under drift på något sätt. Så att, okej, om någon av de här fälten är tomma så kastas det undantag i konstruktorn på book. Så det är det undantaget jag tar och sedan så sätter jag ett meddelande och säger att okej, du måste skriva i alla fälten. Vi hade redan sett meddelandet men vi kan väl tömma den där för säkerhets skull. All fields needs to be set. Man skickar in en tom sträng. Ja, sen hade vi de här två meddelandena som sattes. Och det var de här två olika beroende på om boken redan fanns eller inte. Och de sätter också den här message-flaggan. Message-strängen. Och message-strängen. Den kommer ut här uppe. Sen i själva formuläret så ekar jag ut den. Eller ekar gör jag inte. Jag skapar en sträng. Och den läggs i den där strängen. Ja, och så såg ni att jag hade lite filtrering. Och har man många vyer, många formulär, så brukar den här typen av kod flyttas ut i någon form av filterklass. Okej, den andra vyn. Det var ju Bookstore View. Och den, vi hämtade ut HTML här, vi kontrollerar in data och sånt ner i handle input. Bookstore View hade vi den andra vyn. Och i stort sett så gör jag inte så mycket i den här. Det finns ingen indata-hantering som har med Bookstore View att göra. Det vill säga de här böckerna som vi visar upp. De här böckerna här uppe finns ju inget sätt att interagera med dem. Jag kan inte ta bort böcker. Så det finns ingen indata-kod, så den är väl rätt enkel egentligen. Den tar en bookstore i sin konstruktor. Den kan alltså inte fungera utan en sån. Vi måste bygga ihop cykeln med hjul.
Jag måste ha en bookstore för att kunna fungera, för att kunna skapa HTML för en bookstore. Den sätter den i en privat medlemsvariabel. Sedan i den här nu så ber den bookstoren om att jag vill ha alla böckerna sorterade på författare. Den får tillbaka en array av bokobjekt. Vi går igenom den arrayen och börjar skapa HTML-kod för de här. Och ni kan se att jag kallar en return value, det är egentligen den här HTML-strängen som jag returnerar. Och för varje bok så skapar jag ett list item. Så har jag en metod som jag anropar getBookHTML så skickar med just den boken. Ni kan se att jag använder typsäkerhet för att verkligen kontrollera att det ligger en bok där på den platsen. Och sen här då så omvandlar jag boken, modellboken, till någonting visuellt. Yes. Om jag hoppar till modellen. Själva bokklassen innehåller en author, en title och en ISBN. I det här fallet har jag valt att lägga dem public. Det är inte alltid idealt. Och det handlar om det där med information hiding, va? Att om jag nu har saker och ting öppet, som i det här fallet, så alla klasser som använder sig av boken blir hårdare kopplade till hur boken fungerar på insidan. Jag skulle till exempel, om jag nu ville ha för- och efternamn på författaren. Om ni tänker att jag skulle vilja göra den ändringen. Och har publika sådana här saker istället för ha en get title eller get author. Så jag kan inte lätt dela upp det här author i för- och efternamn här inne. Utan jag måste ändra alla klasser som använder just den variabeln. Det är alltså en tajtare koppling än om jag använder en get author. För då hade jag kunnat bara ändra på variabeln här inne, ha en förnamn och en efternamnsvariabel, och sen i get author så kombinerar jag ihop dem där på ett snyggt sätt så att det går att skriva ut. Jag har lite felkod i felhanteringskod som jag redan pratat om. Jag sätter de här variablerna till det som kommer in. Sen har jag några metoder som handlar om hur man kollar om det är samma bok. För det var ju någonting som var viktigt där. Jag måste kolla om saker och ting är samma sak. Och då kan vi kolla är om författaren är någon annan än den författaren som kommer in i den andra boken. Returnerar jag falskt. Är titeln någonting annat än det som kommer in i den andra boken? Returnerar jag falskt. Och ISBN någonting annat. Eventuellt skulle jag kolla på ISBN först där. För det känns som att ISBN är en sån där sak som är ganska unikt, va? Så det kanske hade räckt med att kolla på ISBN-nummer för att berätta om det i olika böcker. Men i det här fallet så har jag inte tänkt så. Sen har jag faktiskt en lite mysko-funktion som heter compare by author. Och ni kan se att den tar två stycken böcker som indata. Och sen har den lite mystiskt schema här som jag har valt att dokumentera. Och då ser jag att den returnerar ett ifall boken A är större än boken B. Och det returnerar 0 ifall boken A är samma som boken B. Och returnerar -1 ifall A är mindre än boken B. Vad är det här för någonting då? Jo, det här handlar om den här sorteringen, va? Och tittar vi här nere. Compare by author. Jämför böckerna som författare. Jag gör författarens namn till lowercase. Och så kollar jag, är den här strängen samma som den? I så fall returnerar 0. Annars så jämför jag strängarna där. Och så returnerar jag +1 och -1 beroende på. Och det används i sorteringen. Och vi kommer strax se det i vår bookstore. Så vår bookstore då. Det är ett gäng med böcker. Där varje bok är unik. Är ni med? Så det är en array av böcker. Men där en bok inte kan förekomma på flera gånger. Vi konstruerar den. Och precis som vi såg i konstruktorn i index.php så var jag tvungen att skicka med ett MySQL-i-objekt för att kunna skapa den. Och här ser vi anledningen till det. Jo, att i den här så använder inte jag själv det här MySQL-i-objektet utan jag skapar en bookdal, den som så att säga har hand om vår uppkoppling. Och så sparar jag undan den i medlemsvariabel. Och sen ber jag att okej, jag vill få ut alla böckerna ur min bookstore.
från den här bokdalen. Och så lägger jag den i min interna array. Så varje gång jag anropar sidan så kommer jag hämta ut samtliga böcker. Och det där är någonting som jag har gjort som jag tyckte var praktiskt nu när vi har ett fåtal böcker. Eventuellt så kommer det ändra sig när jag börjar få, låt säga, 100 000 böcker. Så vill jag inte att varje uppkoppling ska hämta ut samtliga böcker. Jag vet inte hur många böcker de har på Adlibris. Men det hade nog tagit ett tag vid varje uppkoppling om man ska hämta alla böckerna. Så det här är kod som antagligen kommer behöva förändras. Och det där bör man väl tänka på när man arbetar lite med databaser, att prestandan är lätt att den blir lidande. Och det är ofta så att när vi testar vår applikation och skapar vår applikation så har vi väldigt lite testdata. Och sen så kommer den ut i drift och så bara, ingenting funkar. Av den anledningen att jag har testat med för lite data. Så när ni gör era projekt, skapa mycket testdata. Så. 100 böcker, 1000 böcker. Okej, vi hade en funktion som hette addbook. Och ni som hade öronen och ögonen med er när ni kollade i kontrollen visste att den kunde returnera false. Vi hade någon sån kod här nere, va? Om addbook returnerar falskt så fanns redan boken. Och här kan vi se då, om boken finns i affären returnerar jag falskt. Annars lägger jag till boken sist i den där arrayen och anropar insert book till den här bokdalen. Det vill säga att jag har på något sätt, den här arrayen är en cache av alla böcker som finns. Och jag synkroniserar den cachen i konstruktorn, gjorde jag det, jag hämtade ut alla böckerna. Och jag synkroniserar den här nu när vi har lagt till en bok. Och jag skulle behöva synkronisera den återigen när jag tar bort en bok. Att skapa en cache är ju bra ifall vi vill använda samma array många gånger. Det vill säga, jag har tänkt så här, okej, det finns bara ett fåtal böcker. Att hämta ut alla böckerna är inte så kostsamt. Varje gång ska jag ändå rita ut alla böckerna. Så det finns ingen kostnad egentligen. Men jag behöver kolla flera gånger då, finns den här boken i? Då behöver jag antagligen stiga igenom alla de här böckerna. Ni kanske inte kommer tänka likadant om ni har 100 000 böcker. Sen hade vi en funktion som heter get by authors sorted som jag använde från vår vy för att få dem sorterade. Jag använder en funktion som heter usort som tar jättemycket argument. Ni får kolla i när ni ska sortera någonting i en array kan ni kolla i dokumentationen. Jag har tagit med den där. Vi tar med arrayen, sen talar jag om vad objekten i arrayen heter. Och vilken sorteringsfunktion. Och där känner ni faktiskt igen den här compare by author som jag skickade med. Men den skickas med som en sträng jättemysko POP-stuff. Och sen kollar jag här. Finns verkligen den här arrayen med en assert. Och så returnerar jag den sorterade arrayen där. Och det här är också lite så mysko att jag tar den där arrayen. Jag sorterar faktiskt den arrayen som finns internt i den här bookstoren. Sen hade jag en privat funktion som bara används här inne och den är isBookInStore. Och den går igenom alla böckerna, hämtar ut en bok, jämför, finns redan den här boken med isSame. Okej. Det var i stort sett all kod i det exemplet. Ni känner igen rätt mycket i den här koden, hoppas jag. Så ModelViewController är ett mönster. Jag använder olika typer av mönster för modellklasser, för controllerklasser, för vyklasser. Men i stort sett så ser controllerklasser lite likadana ut. Vyklasser ser lite likadana ut. Modellklasser innehåller ungefär lite samma typ av kod. Regler och kanske lite persistens. Det vi har kvar att titta på är vår dal. Och här är det ju lite specifikt, för här handlar det om ett visst API, det vill säga MySQLi är ett interface som berättar hur pratar jag med en databas. Och när jag ska prata med en databas pratar jag ju SQL och det kan ni ju utan och innan. Det ska ni ju vara gurus på efter att ni har gått Sonokes kurs. Så, vi bara tittar på den här koden lite grann. Ni kan se att jag får in det MySQLi-objektet, jag sparar undan det. Det är alltså min byggsten som behövs för att kunna skapa en dal. Jag har en funktion som heter createTable, vi har inte sett den anropas någonstans.
Den har jag lite SQL-kod här som berättar för mig hur skapar jag den här tabellen med hjälp av POP-kod egentligen. Så behöver jag nu driftsätta det här på ett webbhotell så skulle jag kunna skriva ett installationsskript som anropar create table på det webbhotellet. Och här kan ni se att tydligen så har MySQLi-objektet en metod. MySQLi-klassen har en metod som heter query som man kan skicka en SQL-sats till och så körs den. Fantastiskt. Och returnerar den falsk, då är det någonting som är fel, då kastar jag ett exception. Sen har vi insert book, såg vi. Skapar en SQL-sats, insert into, håller reda på vad tabellen heter med en privat variabel. Säger att så här ska tabellen se ut. Det är faktiskt lite duplicerad kod från den här prylen här uppe. Om man nu vill anmärka lite, men jag tyckte att det var rätt fine. Det är så att i values-delen av den här insert-frågan så står det lite frågetecken där. Det vill säga det är de platser som de här värdena ska fyllas i på, va? För att när ni skrev SQL så skrev ni values och så skrev ni liksom vad värdena skulle vara för just det här raden i er tabell, va? Här så ser ni lite olika kommandon som man kan köra på MySQLi-objektet. Vi kör en prepare. Och det här är ju anledningen till att jag använder MySQLi i det här fallet. Att vi kan använda någonting som kallas för prepared statements. Och vi skickar SQL-satsen där. Då har den inte körts, den här SQL-satsen. Utan jag får ett MySQLi-statement-objekt tillbaka. Och det här MySQLi-statement-objektet representerar den här frågan. Man kan väl säga att det är inte riktigt som en stored procedure. Men vi har liksom förberett en fråga för att kunna köra den. Och senast kan jag säga så här. Det fanns tre stycken frågetecken i frågan. De här S:en här betyder att det första ska vara en sträng, den andra ska vara en sträng, den tredje ska vara en sträng. Och ni fattar inte ett jota av det här för att ni inte läst dokumentationen. Läs dokumentationen, jag har länkat in den här. Och titta på de exemplen som finns där. Det är egentligen inte så otroligt svårt. Den första frågetecknen ska bytas ut mot author, den andra mot title, den tredje mot ISBN. Om bindparam returnerar falskt så har det gått något fel, det vill säga någonstans är det någonting som är felkopplat. Då kastar jag ett exception. När jag väl har bindt ihop då de här frågetecknarna med de här platserna så anropar jag execute. Om den returnerar falskt så okej, ett fel. Annars så gör jag ingenting. Okej. Prepared statements. Varför vill jag göra det? Varför skapar jag inte bara en SQL-sats här uppe någonstans? Och bara skriver det här dollar och så variabelnamnet direkt där. Ja. Två lika med tecken kollar om värdena är samma. Tre lika med tecken kollar om värdena och typen är samma. Så den här kollar att det som finns till vänster verkligen är en boolean också. Precis som det som finns till höger. Ja, varför tror ni att jag håller på med det här prepared statements istället för att skapa en egen sträng här uppe och bara lägga in dollar book, dollar author, pil author på första platsen. För det hade jag faktiskt kunnat göra. Kan det vara ett sätt att kontrollera in data i databasen? Ett sätt att kontrollera in data i databasen, ja. Jag vill undvika ett säkerhetsrisk som heter SQL injection, ja precis. Så prepared statements är ett sätt att berätta att det som kommer in här är en sträng. Alla tecknen som finns med i den strängen är en del av den här platsen och inte en del av själva SQL-satsen. Så ett prepared statement är liksom ett skydd mot det kan man väl säga. Dessutom kan jag använda den flera gånger om och få en liten prestandavinst. Så det gör jag inte i den här applikationen. Ja, get all books. Här hämtar jag ut alla böcker. Skapar en SQL-fråga. Select author title ISBN från tabellnamnet. Jag ska returnera en array med de här böckerna. Jag kör prepare precis som innan. Känner ni igen? Jag hade inga frågetecken i den där så jag behöver inte göra den här bind param. Jag kör execute på den. Efter jag kört execute, då har frågan kört så vi har någon form av resultatsätt som kommer ut.
Så jag ber att få tag på de resultaten. Det här resultatsättet hamnar. Det är ett MySQL result-objekt, tror jag bestämt. Det hamnar i den variabeln. Sen kan jag gå igenom alla de här resultaten. Och så ber jag få som array i det här fallet. Det finns faktiskt den som heter fetch-objekt. Som är lite trevligare att använda. Men jag vill att det här exemplet skulle kunna funka på diverse webbhotell. Det gör det nog inte ändå eftersom jag har namespace. Men så här ber jag att okay, jag vill få ut det som fanns i den här tabellen i, som array-poster. Det vill säga att det som ligger här i objekt blir nu en rad ur den där tabellen och som ligger de på de här platserna author, title och ISBN. Jag kan faktiskt få ut det som bokobjekt direkt. Så lägger jag dem sist i den här rätt-arrayen och när det inte finns några fler så returnerar jag den. Så databasen visar sig vara sketa enkelt att använda sig av. Det är bara att använda sig av MySQL, komma ihåg vad man, hur man skrev SQL-satser. Och sen titta på det här exemplet och titta på andra exempel. Det finns ett gäng med databasexempel i de här gamla exemplen där också som ni kan titta på. Några är lite för avancerade kanske. Där jag försöker vara smart. Det ska man inte försöka. Nu ska vi se. Jimmy Börjesson undrar varför kan ett statement vara false? Och det är alltså den här uppe. Och det är att IPUPs, de som har gjort API:et för MySQL i har inte lärt sig att vi bör bara ha ett returvärde, va? Returvärdestyp. Är ni med? Kommer ni ihåg det? Det kommer alltså en mixt ut ur den här. Antingen false eller ett MySQL statement. Jonas säger errors kan inträffa, förlora kopplingen mot servern kanske. Ja, precis. Och det är därför jag har den här exception-hanteringen. Så det kan, jag vet, tror inte det kan ske något fel på get result, men det kan nog vara så. Det kan säkert ske fel där också. Här ser ni ytterligare ett brott mot vår kod, va? Bort kommenterad kod. I det här fallet så är det ett testfall. Det vill säga att när jag skrev den här klassen så ville jag testa den. Och jag valde att lägga det sist i den här. Så här ska ni inte göra, utan ni har en egen fil för testfallen faktiskt. Ni kan se att jag skapar en MySQL-objekt i testfallet, kopplar ihop den till den där. Skapar min bokdal-objekt med hjälp av det MySQL-objektet. Skapar tabellen med hjälp av den. Och här ser ni varför jag vill göra det. Någonstans vill jag skapa den här tabellen. Okej, jag har lite testkod som faktiskt skapar den här tabellen. Kontrollerar ifall det finns ett exception, kastas ett exception. Sätter in en bok, stänger den hela. Så jag vill egentligen på något sätt bootstrappa min applikation så att den kommer igång. Vi får en tabell och vi får ett värde. Vi tar 10 minuters paus. 20 över.